Efter att du har skaffat din Arduino ska du gå och hämta mjukvara för programmeringen. Så gå till arduino.cc. Vi går till software. Och här hämtar vi Arduino IDE. Du kan prova webbeditorn om du vill. Men själv föredrar jag det riktiga programmet. Det är smidigare med alla tillägg och alla plugins och bibliotek om du använder det riktiga programmet. Installera programmet och efter det är du klar att sätta igång. Då du har startat programmet så det första du gör det att du väljer vilket kort, vilken typ av Arduino du använder. I den här listan kommer alla sådana tillägg som du har installerat. Men nu ska jag söka Arduino Uno. Och det följande är att söka vilken port. Och här säger jag att den har hittat Arduino Uno på den här USB-porten i min dator. Och jag ser att den är uppkopplad. Så i princip kan jag börja med att ladda det här programmet som egentligen inte är något program ännu. Men vi testar att den är möjlig att användas. Det kom inga felmeddelande. Och jag skickar den till mitt Arduino-bord. Inga felmeddelande, så det betyder att nu är jag klar att börja programmera. Under fil och exempel hittar vi en massa med alla tillägg, så kommer alltid exempel med. Vi kan börja med att ta basic och jag tar blink. Void setup, det är den del av programmet som körs en enda gång. Och void loop är det som kommer att kontinuerligt köras. I pinmod säger vi att den inbyggda ledden ska vi skicka signal till, inte hämta från. Och här kommer vi att turvist säga att LED-lampan ska få 5 volt. Vi väntar en sekund. Vi skickar 0 volt till LED-lampan. Vi väntar 1000 millisekunder. Vi skickar 5 volt. Väntar en sekund. 0 volt. Väntar en sekund. Och så vidare. Och jag skickar programmet till mitt Arduino mikrokontrollerbord och ser att LED-lampan började blinka.